Välkomna att fira påskdagsgudstjänst i Ekumeniakyrkan Fagerås. I fredags på långfredagen så fick vi möta Maria från Magdala, Maria Magdalena, som undrar: hur ska jag kunna leva utan Jesus? Nu får vi höra hela hennes berättelse. Rest mig för hans ord. Jag har tänt och blåst
svara mig. Kristus är uppstånden. Ja, han är sannerligen uppstånden. Kristus är uppstånden. Ja, han är sannerligen uppstånden. Kristus är uppstånden. Ja, han är sannerligen uppstånden. Amen. Nu ska vi tända barnens ljus. I fredags fick vi ju höra hur det gick till när Jesus dödades. Men vad hände sen egentligen? Det måste jag få veta. Och Mi, hon läste ju förra i fredags där. Så Mi, kan inte du fortsätta? Kom och läs för oss vad som hände sen. Kan jag göra. När sabbaten var över så köpte Maria från Magdala och Maria, Jakobs mor, och Salome välluktande kryddor för att gå och smörja honom. Tidigt på morgonen efter sabbaten kom de till graven när solen gick upp. Och de sa till varandra, vem ska rulla undan stenen från graven åt oss? Men så fick de se att stenen var bortrullad. Den var mycket stor. De gick in i graven och såg en ung man i lång vit dräkt sitta där till höger och de blev förskräckta. Men han sa till dem, var inte förskräckta. Ni söker efter Jesus från Nazaret, han som blev korsfäst. Han har uppstått och han är inte här. Se, här är platsen där han blev lagd. Men gå och säg till Petrus och de andra lärjungarna, han går före er till Galileen. Där ska ni få se honom som han har sagt er. Och då lämnade de graven och sprang därifrån, darrande och utom sig. Och de sa ingenting till någon för de var rädda. Men Mi, slutade där? Att de var rädda, sa de inget? Jag vet egentligen inte. Men det var väl ingen bra slut? Ska vi kolla med Helena? Ja, det gör vi. Vi kollar med Helena. Helena, kom. Ja. Hur fortsätter det egentligen? Jo, de berättar ju så småningom. Och en av kvinnorna, Maria från Magdala, hon fick också möta Jesus uppstånden, levande den där morgonen. Och de berättar för lärjungarna. Och så småningom så berättar lärjungarna också för andra, som berättar för sina vänner och för sina barn, som berättade för sina barn att Jesus hade uppstått. Och någon gång i mitten av 1930-talet så var det någon som berättade för min mamma att Jesus hade uppstått. Och när jag var liten så satt min mamma på min sängkant och berättade för mig att Jesus har uppstått och lever. Och någon har berättat för er också. Och nu får vi berätta vidare att Jesus har uppstått och lever. Det är så det är. Ja. Men hur kunde han uppstå egentligen? Ja, det är ett mirakel.
Eller vad säger ni, Mi och Rakel? Vi ber barnens bön tillsammans. Du känner mig, Herre, och vet vem jag är. Du bryr dig om mig, och du har mig kär. Din vill jag vara, hos dig får jag ro, och vandra med Jesus och växa i tro. Amen. Nu sjunger vi i psalmen 515 tillsammans. Det var i soluppgången. Och nu blir det predikan. Vi ber. Gud, låt ditt ord få beröring med våra liv så att det blir på riktigt. Amen. Var inte förskräckte. Ni söker efter Jesus från Nasaret, han som blev korsfäst. Han är inte här. Han har uppstått. De lämnade graven och sprang därifrån darrande och utom sig, och de sa ingenting till någon, för de var rädda. Glad påsk. Det är inte mycket till jubel, och det kanske inte är så konstigt, och jag kan till och med tycka att det är ganska skönt. Kvinnorna gick upp så tidigt den här morgonen, när det ännu var mörkt, fortfarande i chock över det som hänt, tunga av sorg och besvikelse. De bär med sig 30 kilo kryddor och välluktande oljor. De gick till graven, fulla av oro för stenen. Hur skulle de få bort den? Fulla av kärlek till honom som de tror är död och kall. Han som de vill balsamera. Ge en sista tjänst. Chocken i soluppgången. Över att stenen är bortrullad. Vad har hänt i mörkret? Och så den unga mannen, ängeln, som sitter inne i graven och säger märkliga saker till dem. Att Jesus har uppstått. Och att Jesus vänner ska få träffa honom igen. Ändra kan kvinnorna först inte tro det, för att det är för konstigt för att vara sant. Eller så känns det för stort för att kunna berättas. Han som var död och kall, han lever igen. Och vill träffa Petrus och de andra lärjungarna, fast de flesta av dem hade svikit honom, övergett honom när han hade det som svårast.
Hur ska kvinnorna kunna berätta för de förtvivlade, skamsna lärjungarna om uppståndelsen? De lämnar graven och springer därifrån, darrande och utom sig. Och de säger ingenting till någon, för de är rädda. Tre darrande, rädda kvinnor på väg från en grav i Jerusalems utkant. En stund, de enda i världen som känner till den stora nyheten. Att Jesus har uppstått. Kanske behövdes det lite tid för både kvinnorna och sen lärjungarna att fatta det otroliga. Känslorna kan inte bytas från den ena ytterligheten till den andra på ett ögonblick. Hur ska man kunna ta emot något nytt när man ännu är i chocktillstånd av sorgen? Och det behövs tid för oss att svänga från sorg och hopplöshet till glädje och hopp. De gånger när våra liv har varit långfredagsliv, en kortare eller längre period. Vi har frälsarkransen här, ett radband som Martin Lönnebo har hittat på. Och här finns den svarta pärlan, sorgens, dödens, smärtans, ångestens, nattens pärla. Och här finns uppståndelsens, ljusets, glädjens vita pärla. Men de är inte precis bredvid varandra. Däremellan så är det en tystnadspärla. Kanske är det så att det behövs en liten tystnad mellan långfreden och påskdagen. Mellan sorgen och glädjen. Och de sa ingenting till någon, för de var rädda. Så slutar de äldsta bevarade handskrifterna från Markus evangeliet. Men kanske slutar inte evangeliet så från början. Kanske har ett ursprungligt slut på Markus evangeliet försvunnit. För evangeliet börjar ju med, här börjar glädjebudet om Jesus Kristus, Guds son. Och det vore ju konstigt att sluta utan jubel vid uppståndelsen. Kanske var det någon som inte stod ut med att det var kvinnor som först fick berätta om uppståndelsen. Som tog bort det där första slutet som vi aldrig har sett. Men någon som visste vad som hänt har skrivit ett slut på evangeliet som vi hittar allra sist i Markus evangeliet. Och den personen har sammanfattat vad som hände. Och så här står det alldeles i slutet av Markus evangeliet. När Jesus hade uppstått på morgonen efter sabbaten visade han sig först för Maria från Magdala, från vilken han hade drivit ut 7 demoner. Hon gav sig iväg och berättade det för dem som varit tillsammans med honom och som nu sörjde och grät. När de fick höra att han levde och att hon hade sett honom, trodde de inte på det. Därefter visade han sig i en annan skepnad för 2 av dem medan de var på väg ut på landet. Också de gick bort och berättade för de andra. Men inte heller de blev trodda. Sen visade han sig också för de 11 medan de låg till bords. Och han förebrådde dem deras otro och halsstarrighet då de inte hade trott på dem som hade sett honom uppstånden. Vi förstår av fortsättningen att Maria från Magdala mötte Jesus levande den där morgonen och att hon berättade för lärjungarna. Men de tror inte på henne. Hur känns det att inte bli trodd? I berättelsen om Narnia hittar lilla Lucy en hel värld när hon går in i ett klädskåp. En snöig skog. Hon möter en faun och blir bjuden på te. Och när hon kommer ut ur klädskåpet så springer hon och berättar för sina stora syskon vad som hänt henne
Men de tror inte på henne. En annan dag när de kommit till Narnia-skogen genom klädskåpet så möter hon sin storebror Edmund där i skogen. Nu måste väl i alla fall de andra syskonen tro på henne. Men när hon berättar för dem igen tillsammans med Edmund så sviker Edmund henne och ställer sig på sina syskons, de andra syskonens sida och säger att hon hittar på. Att de har lekt att det fanns en värld inne i klädskåpet, men att det bara var på skoj. Och det är ännu värre att den som delat upplevelsen med henne inte vill stå för det inför de andra. Kanske skäms han för att erkänna att han hade fel först, eller är han också rädd för att inte bli trodd på? Jesus hade berättat för lärjungarna flera gånger att han måste lida, dö och uppstå. Men de trodde inte på honom. Fast han visste. Och nu kvinnorna. Jag vet inte vad du har för erfarenheter av att inte bli trodd. Om du vet hur det känns så har du gott sällskap av kvinnorna den där påskdagsmorgonen. Och av Jesus. Lärjungarnas otro, gråt och rädsla blandas till slut med ett stilla jubel som ökar i styrka inifrån all gråt, ut ur mörkret, och hela världen skakas. Jesus Kristus, Guds son, har uppstått till liv. Döden är besegrad. Han lever. Och de berättade. Och budskapet har nått oss här idag. Och vi får fortsätta att berätta. Och tro på uppståndelsen. Att livet är starkare än döden. Att det inte är kört ens när det ser som mörkast ut. Att kärleken driver bort rädslan. Det är en tro som håller att leva på och att dö på. Och det har med våra liv att göra. Mycket i livet går ifrån ungdom till ålderdom. Från vagga till grav. Men det omvända är också ett mönster. Från död till liv. Vi kan i alla fall ana det nu när tussilagorna lyser i dikesrenarna som i övrigt ser rätt så döda ut. Uppståndelsen kan hjälpa oss att se det mönstret och tro, hoppas att det finns en väg från död till liv. Att det kan vara möjligt att bli glad igen när den har varit ledsen en lång tid. Att det kan vara möjligt att slappna av och släppa stressen och oron. Att döden inte är slutet. Detta knasiga, trotsiga hopp. Att livet är starkare än döden. Att kärleken är starkare än allt ont. Tidigt på morgonen, efter sabbaten, kom de till graven när solen gick upp. Detta är också så skönt. De kom dit när solen gick upp och redan då var graven tom. När det var mörkt hade Jesus uppstått, fast ingen visste om det. Det märktes först senare. Det kan vara så att när det ännu är mörkt så har förändringen skett, även om vi inte vet det än. Vi firar påskdag. Inte för att vi är helt fria från förvirring och rädsla och sorg. Men vi har hört vad ängeln sa. Han är inte här. Han har uppstått. Livet kommer in där vi minst anar det. Till och med i graven. En gång ska allt trasigt bli helt igen. Allt dött får liv. Jag har hört om en bortvältrad sten
någonstans. Kristus är livet. All segern är hans. Amen. Tack Jesus Kristus att du har uppstått från döden och lever. Då är ingenting omöjligt längre. Ingenting är hopplöst. Amen. Vi ber tillsammans. Helige starke Gud, vi gläds och jublar inför dig som har uppväckt Kristus från de döda. Tack för att du förnyar världen och ger oss del av det liv som aldrig dör. Fyll oss med uppståndelsens kraft genom Jesus Kristus, som lever och verkar med dig och den helige anden i en gudom, från evighet till evighet. Vi ber också tillsammans med hela Ekumeniakyrkan för församlingsgrundande arbete. Tack Gud för din trygga famn som också genom våra 29 planteringar görs tillgänglig för alla. Tack för den tillväxt som finns mitt under rådande utmaningar. Kom med inspiration och kreativitet så att evangelium fortsätter erbjudas nya människor. Vi ber också om din välsignelse och ledning över de förstudier som detta år kommer att genomföras på nya orter. Vi ber för Xi'an i Kina. Vi fortsätter att be att rätten ska flöda i Xi'an och att det orättfärdiga kuvandet av speciellt uigurerna ska upphöra. Vi ber för de runt miljonen personer som är satta i omskolningsläger, att det ska släppas. Vi ber om mod och beskydd för de som arbetar för att exponera de pågående övergreppen. Vi ber för det arbete med att översätta Bibeln till uiguriska. Tillsammans med Region Svealand så ber vi för församlingarna Ekumeniakyrkan i Hagfors och Ekumeniakyrkan Betania i Örebro.
Och Herre, vi ber för alla de som av olika anledningar sitter ensamma i påskhelgen. Var med dem och låt dem känna din närhet. Amen. Hör hur segerropen skallar. Jubel stiger från de trognas läger. Herrens hand har visat sin kraft. Herrens hand är höjd till seger. Herrens hand har visat sin kraft. Jag ska inte dö, jag ska leva och vittna om Herrens gärningar. Hårt har Herren tuktat mig, men han gav mig inte i dödens våld. Öppna för mig rättfärdighetens portar. Jag vill gå in och tacka Herren. Här är Herrens port. Här får hans trogna gå in. Jag tackar dig för att du hörde min bön och blev min räddning. Stenen som husbyggarna ratade, det har blivit en hörnsten. Detta är Herrens verk. Det står för våra ögon som ett under. Detta är dagen då Herren grep in. Och nu ska vi sjunga sång 521. För veckan som ligger framför, där du har planerat och där du inte vet någonting om, ta emot Guds välsignelse. Gud välsignar dig och beskyddar dig. Gud låter sitt ansikte lysa mot dig och visar dig nåd. Gud vänder sitt ansikte till dig och ger dig sin fred, sin frid. I Faderns, Skaparens, Sonens, Försonarens och den heliga Andens, Livgiverskans namn. Amen.